Vad tänker jag på? Lyssna och fundera. Vad tänker jag på? En sak i köket. I köket. Lyssna. Först lyssnar du på mig och försöker lista ut vad jag tänker på. Den här saken använder du när du lagar mat. Den brukar ofta vara svart och den har ett långt handtag. Formen är rund och ganska låg, men det finns olika storlekar. När du använder den har man ofta en klick smör i först. Den här saken måste bli varm innan den går att använda. Vad är det? Vet du vad det är? Fundera innan du tittar vidare på filmen. Läs med mig. Den här saken använder du när du lagar mat. Den brukar ofta vara svart och den har ett långt handtag. Formen är rund och ganska låg, men det finns olika storlekar. När du använder den har man ofta en klick smör i först. Den här saken måste bli varm innan den går att använda. Vad är det? Jo, det är en stekpanna. En stekpanna. Vad kan du göra med en stekpanna? Med en stekpanna kan du steka till exempel ägg, kött eller fisk. Steka ägg, steka kött, steka fisk. Du kan fritera till exempel räkor eller bananer. Fritera räkor eller bananer. Och du kan koka varmkorv. Det är jättesmidigt. Hälla vatten i stekpannan och koka varm korv. Och naturligtvis så kan man göra pannkakor. Pannkakor steker man i en stekpanna. Vad tänker jag på? En sak i hallen. I hallen. Där man kommer in genom ytterdörren. Det är hallen. Vad tänker jag på i hallen? Lyssna. Först lyssnar du på mig och försöker lista ut vad jag tänker på. Den här saken kan behövas i hallen ibland. Den brukar hänga på en krok och dingla. Man brukar använda den när man ska ta på sig skorna. Men bara om det är lite svårt att få i foten i skon. Speciellt lata barn har nytta av den då de inte orkar knyta upp sina skor innan de tar på sig dem. Vad är det? Vet du vad det är? Läs med mig. Den här saken kan behövas i hallen ibland. Den brukar hänga på en krok och dingla. Man brukar använda den när man ska ta på sig skorna, men bara om det är lite svårt att få i foten i skon. Speciellt lata barn har nytta av den då de inte orkar knyta upp sina skor innan de tar på sig dem. Vad är det? Jo, det är ett
skohorn. Ett skohorn. Det hänger ofta och dinglar på hatthyllan i hallen. Eller ligger på en bänk kanske, om det är ett litet skohorn. Ett skohorn. Vad kan du göra med ett skohorn? Jo, med ett skohorn hjälper du foten att komma i skon. Du hjälper foten att komma i skon med skohornet. Kunde du båda frågorna? Eller har du lärt dig nya ord idag?